Välkommen till Geovloggen. Idag har vi tagit oss till Ullabergs våtmark utanför Linköping som återskapades hösten 2019 och vattenfylldes för första gången våren 2020. Här har vi en parkeringsmulti där vi ska räkna antal fåglar på en skylt. Vi börjar med svarthakedopping. Ja, hur många sådana har du? 1, 2, 3. Sen har du plus eller minus? Plus trana. En. 2, 3. Där. Ja, vi räknar fram resultatet på den här multin. Den är 300 meter däråt. Vi börjar med att gå däråt. Vi tar med traddar och sen lite mystar, någon letterbox och sen avslutar vi den där borta. Som sagt, Ullabergs våtmarker som ligger i en dalgång mellan det öppna eklandskapet vid Sigantorp och Ullstämskogens vilda barrskog. Runt våtmarkerna finns vandringsleder och naturliga utsiktsplatser. Det finns dovhjort, vildsvin, tranor här, sångsvanar och andra fåglar. Får vi se om vi hittar några djur. Ta mig fram över stockar här. Ja, man kan ju ta stigen som kommer där. Precis, nu kommer vi fram till första cachen här. Någon slags labyrint. Key return. Där är något skåp. Och där är nyckeln. På något sätt ska man få nyckeln i slutet. Där uppe i slutet. Heja, heja! Vart där? Jag ska gå in där till huvudet. Vi har ingen pincett där. Det hade varit klockrent. Nej. Ja, du kanske kan nageln. Mm. Jaha, den här ska jag ha också. Den där kan du spara. Det gick till slut. Lite pilligt var det att få ut den. Ordet var inte riktigt så stort som skulle behövas. Stoppar vi tillbaka nyckeln här så får nästa person försöka bort den. Ja, vi kommer fram till nästa, en träd 2-2. Vi har förhoppningar om att vi ska komma in i den här burken. Jag ser att det hänger ett lås. Vad hette den? The key is the key. tror jag. Oh. Okej, så vi har en massa nycklar i den här påsen. Och jag gissar, det står nummer på dem. Som går till rätt lås. Så det är bara att börja prova nycklar. Nummer 9 är lås A. Det var fel. I lås B. Det var fel. I lås C. Det var fel. I lås D. Det var också fel. Tar vi nästa. Vi provar oss fram här så får vi se om vi hittar rätt lösning till slut. Första rätt. Siffra nummer... Nej, det tänker jag inte säga. Andra rätt. Nu har vi 2 siffror. I lås C och D. Jag spanar efter djur så länge. Ser inga. Inga djur. Nu har vi provat alla nycklar men vi lyckas ändå inte lösa det, så vi får börja om. Kan jag ha slarvat med några. Där, titta, nu löste vi det. Lås A är uppe. Har vi bara lås B kvar. Så där då har vi fått upp alla lås. A, B, C och D. Det är siffror, 4 siffror. Vi provar till låset där så vi får rätt. Vi kom in i den... I varje av de här traddarna som vi tar nu så är det bonussiffror också. Så vi tar och fotar dem nu så vi kommer ihåg alla. Så vi kan lösa en bonusmyst. Ja, men det här var ju riktigt kul cash. En massa nycklar. Jag ska ta och återställa den här nu så ska vi be oss åt det här hållet in i skogen igen. Då är vi framme vid nästa. En tradd. Terräng 2. Svårighet 3. Oj. Och här har vi den. Mastermind. Can you crack the code? The padlock has 4-digit key code. All the 4 digits in the key are different. What is the code for the padlock? Oh my god. One number is correct but wrong placed. Nothing is correct. 2 numbers are correct and well placed. 2 nummer är korrekt but 2, 6, 5, 9 är rätt. Ja, de är... Men de är fel. Ja, precis. One number is correct. 4, 2, 6, 8 ska inte vara med alls. Då försvinner 4 där. 2:an försvinner här uppe. 6:an försvinner. Då är alltså 5:an och 9:an vi ska ha därifrån. Nej, 9:an är ju där. Ja, correct and well placed. Den är 2. Ja, den är ju eller 4, ja, det blir 2. 4. Nej, men den är ju rätt där förmodligen. Så den ska ju vara där. Då är den sist här då, kanske. Där, vi knäckte ett. Jabba jabba dup dup. Jabba jabba dup dup. Mästare på Mastermind, vet ni. Sen får inte glömma den här bonuskoden. Den kommer där. I några av de här träddarna vi tog idag så skulle man samla ihop bonussiffror som leder till en bonusmyst. Och det är där vi är nu för att leta efter bonusmysten. Åh, hjälp! Det var en jättestor låda. Jag får nog flytta ut den. Kolla, den är jättestor. Frågan är vad man ska göra. A, B, C, D, E. Och sen är det en massa pinnar som man kan flytta på här. Nu slog det mig. Man fick en kod också som jag skulle använda. Den måste jag plocka fram. Det borde ju vara någonting med den. 3, 4, 7. Nej, jag hittar bara på. Jag tänker inte säga vad för siffror. Jag får trixa lite här. Nej, jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Nu har jag ju liksom alla streck klara här. Nu ska vi se om det går att få upp den. Nu händer något. Ah, yes. Ha. Här är loggboken. Skriver i den. Ah, vilken läcker cash. Den får helt klart favoritpoäng. Och Lars var det också. Det är alltid kul med Lars casher. Vi drar vidare mot nästa burk. Woho! Åh. Nu är vi tillbaka där vi började, här vid skylten, informationsskylten om Ullabergs och Mossens våtmark. Nu är det så här att jag brukar ha med mig extra batteri till kameran, vilket jag inte hade idag, och såklart så dog ju kameran idag. Jag kunde inte filma så mycket mer, men nu har jag laddat upp den för jag hade med en powerbank idag, vilket jag inte brukar ha. Och sen så hade vi räknat fel på den här multin. Så att jag ska göra ett nytt försök och se om vi kan räkna antal fåglar på skylten. Ska vi se här. Svarthakedopping. 1, 2. Jag återkommer snart till det när jag räknar klart. Hela de här fåglarna. Jag gjorde en klassiker. Räknade fel på en fågel. Det skulle vara en 7:a istället, nej, det skulle vara en 8 istället för en 7:a i koordinaterna. Det gjorde ju stor skillnad dock, men ja, ungefär en 100 meter. Men vi ska gå däråt om en liten stund bara, vi ska ta och fika lite först. Ah, det var varmt, smakar gött i kylan. Åh, oh, titta, där kom något också. En chokladbit! Då så, då är vi inne i skogen igen. Jag ska titta på den här multin. Sista för den här rundan. Vi har tagit oss in på en skitig ridstig. Och vi har 13 meter kvar. Nej, vi har inte 13 meter kvar. Hon står där med burken i hand. Har en fin burk. Åh, jäklar, det är halt. Kolla. Där. En söt liten uggla. Ja, men det var allting här från Ullabergs våtmarker. Det var väl en trevlig runda. Tur att det var lite isigt ute som gjorde att de här vattenpölarna finns ute i, så det var lättare att röra sig. Där får du. Tack för den här gången, mina vänner, och prenumerera på kanalen. Där nere i hörnet har ni en knapp för det. Kommentera gör ni under. Tumme upp. Och så den här klockan pling-plong med, så får ni aviseringar när det kommer nya videos. Vi tänkte att vi skulle skita i den där skitiga stigen och ta... Oh, aj! Ah! Och gå rakt genom den här taggbusken. Nej. Och gå genom åkern tillbaka. Oj! Hej då med er!